Hej, först ett personligt meddelande innan programmet börjar. Jag jobbar på ett produktionsbolag som heter Dobb och det är vi som gör det här programmet som du tittar på. Vi har fått det vidriga beskedet om att en i vår familj, i Dobb-familjen, har fått cancer. Och vi vet också att de flesta som kollar på våra program är mellan 18 och 35 år och är killar. Och det är just er som Tobias-registret söker. Så med några få klick, gå in på tobiasregistret.se och registrera er där. Snälla, hjälp oss och hjälp dig. För nästa gång kanske någon av dina vänner eller din familj som drabbas av den här vidriga sjukdomen. Gör gärna det nu. Tack. Hjärtligt välkomna ska ni vara till Eurotalk Weekend. Som ni ser så är det inte Martin Åslund som flankerar mig idag utan den kanske formsvagaste Europatips-tipparen i modern tid, Noah Bachner. Ja, det kan lätt uppfattas så. Problemet är att jag har missförstått det här. De man inte kryssar i, det är det man... Jag har räknat lite. På de fyra senaste söndagarna så har du två färre rätt än Christian Borell som spelar enkelrader. Kör på, vad har du mer? Jag har inte så mycket mer. Vi har en bottennotering från näst senaste veckan. Ja. Tre. Ja. Följde du upp med fem friska. Ja. Hur känner du själv? Hur är formen? Är den på uppåtgående eller ska vi tillbaka mot trean? Nej, men jag känner inte att jag är i någon position att utlova speciellt mycket här och nu. Mitt självförtroende är ju på botten. Jag satt när vi skickade in kupongen den här veckan så var det ju en känsla som jag inte har drabbats av tidigare när vi har hållit på med det här. Tumpt i magen? Ja, men på riktigt. Jag tror jag ändrade grejer. Jag har aldrig varit inne tidigare och kollat avstängningar i Cagliari. Men nu var det så här att nu, den här gången, det går ju liksom inte. Hur djupt kan man sjunka? Har du börjat nå stadiet där det är så här, jag tror att det blir en etta, så därför kör jag kryss två? Nej, så det jag drömmer om, mardrömmer om, det är noll. Okay. Att det kommer en nolla snart. Och sen det plus då den tilltagande kören av tittare på det här programmet som tycker att jag ska bytas ut mot Björn för att jag är för dålig. Ja, ja, nej, men alltså så här, Eurotalk Weekend som format och program har ju väntat på en sån här streak, en sån här grej. Man hoppades ju att det skulle vara någon så här, han fick 13 rätt för tredje veckan i rad. Ja. Men när inte någon kan lösa det så välkomnar ju vi i redaktionen väldigt mycket att du är inne i någon sån här isbjörnsstreak. Men du hade ju också en kämpig period förra året, vill jag minnas. Ja. Vi hade väldigt kul åt vad vi upplevde som en kämpig period i måndagsprogrammet. Ja, det var ju snarare ett ras också. Du tar ju tillfället i akt nu också. Självklart, på. Det tycker jag. David, vilket humör är du på här nu när Noah är i studion? Är vi taskiga och ska ta varje chans vi får att sticka till honom en armbåge? Eller ska vi vara lite uppmuntrande, upplyftande? Nej, men till skillnad från dig så genomsyras jag av empati. Och känner absolut inte att jag vill på något sätt hacka på Noah. Jag tycker att han har visat under rätt många säsonger att det är en stark tippare och har en tillfällig svacka nu. Ja, ja. Så låter det ibland när kamerorna är på. Inte alltid när de är av. Är det bra annars? Ja, men det tycker jag. Jag är väl lätt frustrerad över att jag också går väldigt tungt i det här. Jag är ju den enda som har vunnit den här tävlingen och det känns väldigt märkligt att ligga 14-15 poäng efter dig. Ja, det förstår jag. Vi säger direkt att det här som alltid under Europaspelsveckor spelas in på torsdagen. Således så är det en hel del lag på söndagskupongen som ska spela Europa League-fotboll ikväll. Så har ni det med er. Men vi kan väl bara kort börja i Champions League-veckanrundan som var. Liverpool som möter United här tar sig vidare. Hur viktigt var det, tror du, för klubben? Otroligt viktigt. Alltså, jag kan tänka mig att hela säsongen får ju sig en snyting om det så att man ramlar ut redan där. Även om det var en tuff grupp så med resurser och allt vad det är så ska de ju sluta före Napoli faktiskt. Ja, och kanske framförallt med tanke på att man var finalist i maj. Ja, nej, men det känns ju som ett extremt steg tillbaka annars. Men sen också ger dem den här säsongstarten på förhand. Obesegrade och leder över City i ligan och vidare ur den där Champions League-gruppen. Med tanke på situationen de försatte sig själva i också med sitt resultat i både i Belgrad och Paris och
i Neapel liksom. Så är det ju, jag tror att de är väldigt nöjda där de är just nu. Mm. Vi kan väl bolla upp då första snackmatchen. Det är ju nämligen klassikermötet, rivalmötet, hatmötet, Liverpool mot Manchester United på Anfield. Vi alla har med Liverpool, men David, du har med krysset trots att Manchester United såg så där Manchester United svaga ut i veckan bortom mot Valencia. Ja, men den matchen lägger jag inte speciellt mycket vikt vid överhuvudtaget. Dels så kändes det som att Mourinho gick dit och sa vi har ingen chans att vinna den här gruppen och Young Boys kommer aldrig vinna mot Juventus. Så att redan på förhand så kändes det som att de nog hade den här matchen i skallarna. Och jag vet inte, Mourinho gav väldigt så här, dubbla budskap. Det ena verkar ju vara att han innan pratade som att det kört att vinna gruppen och sen efteråt så säger han så här: jag ger alltid 100% oavsett vilket lag vi möter så ger jag max. Och, ja, det gjorde de absolut inte i den matchen. Det som är, tycker jag, är intressant med ett Mourinho-tränat lag, det är ju när de på något sätt står med ryggen mot väggen så har de en förmåga att liksom gräva fram ett resultat. Vi såg det mot Arsenal där det var liksom att nu måste de ta poäng eller de bör inte förlora den matchen. Och få med sig någonting därifrån. De har fått med sig tillräckligt mycket så att de tar sig vidare i Champions League. Sen är det ju, alltså om man säger det långsiktiga, det som händer vecka ut och vecka in har inte varit tillräckligt stabilt. Men one-offs, vissa matcher, vissa prestationer, så ska man aldrig underskatta att Mourinho tränat dag. Så att utgångsläget är ju en etta, det är ju det som gäller. Men jag tror nog att United kan hålla tätt, parkera en buss och göra det väldigt svårt för Liverpool. Vi kan väl ta med oss in i den här matchen också att försvarsspelarna Trent Alexander-Arnold och Joe Gomez är skadade, även Matip. Så att det är ju ganska brandskattat där bak, men det är väl inte där den här matchen kommer att avgöras, misstänker jag. Nej, det är nu andra straffmålet känns det som. Men jag menar, de klarade ju det här förra säsongen, var det va? Eller var det förra? När de åkte och parkerade fullständigt och stängde ner Liverpool. När det kändes som att, ja, det finns ju ett skifte här som har skett. Där man tidigare tänkte att det här alltid var ett ganska öppet möte. Men där man nu känner att Liverpool har varit ganska tydlig favorit i ett par säsonger. Vilket ju säger någonting om någonting också. Men jag håller med dig, det känns som att det är andra straff. Grejen är väl hur fritt han släpper på sina kontringsspelare. En klassisk Mourinho-grej i de här matcherna brukar vara att spela nästan 4-2-4. Nu sparade han i Rashford mot Valencia och det kan man ju tänka sig att han är, kommer ligga jättedjupt här och ställa om på ett gäng spelare längst fram. Om Liverpool då återgår till liksom att vara så oorganiserade som man kunde vara innan Van Dijk kom, bara för att man saknar två av sina mer ordinarie försvarsspelare nu då, så då har United absolut en bra möjlighet att straffa dem här. Men känslan är, med tanke på att Liverpool såg ju faktiskt fruktansvärt bra ut nu mot Napoli i veckan. Så pass bra att, så där bra har de inte varit på ganska länge tycker jag, den här säsongen. Hade Sadio Mané inte fått ett fullständigt psykbryt framför mål andra halvlek så hade det ju blivit fler mål. Liksom. Mm. Till slut ser det ut som, jag tror det är sista friläget, där han vill bara ha det överstöket. Å andra sidan så kan ju Van Dijk åka ut ganska tidigt i matchen och så kanske det där slutar med att Napoli gör ett mål och det räcker, så åker man ut och så är helt plötsligt lite minikris i Liverpool. Nu pratar du som Calciofil och jag som... Nej, verkligen inte. Det är ju små marginaler. Ja, självklart. Men jag tycker insatsen som helhet liksom, Liverpool på slutet här har varit ganska... Liksom, de ser väldigt fokuserade. De har en hög lägstanivå som de inte haft tidigare. Men det är klart, jag tror kanske inte att man ska underskatta Gomez framförallt som partner till Van Dijk, för de har ju verkligen limmat ihop bra där i mitten. Så att, det är väl det här krysset som David har kostat på sig att trycka in här ganska mycket mer tyngd än om han inte hade varit på. Det har varit väldigt mycket tjat om Mourinho egentligen sedan han kom till Manchester United, men det har väl eskalerat här nu under 2018 och inte minst den här säsongen. Nu står han och pratar om att börjar det regna så är det mitt fel. Är det någonting som strular med Englands utträde eller Storbritanniens utträde ur EU, ja, det är mitt fel. Alltså, den här martyrgrejen, en förlust här, blir det någonting Mourinho vänder återigen då mot liksom, ägande högre upp i klubben och visar på att ja, det här har jag sagt hela tiden, eller när ska de sportsliga motgångarna börja bli negativa för Mourinho? Ja, men det har de väl blivit på ett sätt redan. Jag tyckte det var anmärkningsvärt efter Valencia-matchen här igen att han satte ljuset på sina egna spelare. Han sa att det var inga nyheter för honom, att, mer eller mindre att de sviker honom. Det vill säga han sa, jag tror han pratade om att de kommer att knacka på min dörr och fråga varför de inte får starta, varför de inte får tillräckligt med speltid. Och det här är varför, liksom, för att de var för dåliga då, helt enkelt. Men jag menar, för de flesta utomstående betraktare, och jag är säker på att det gäller ledningen med Manchester United också, så kan ju se mellan raderna här att det handlar om någonting annat. Men
så här, den kritiska massan är nog nådd nu vad gäller omgivningen. Det handlar bara om att den kritiska liksom, punkten ska nås även för de som fattar beslut. Och förmodligen att de ska ha en rimlig efterträdare redo till honom. Och vem det är, om det är Zidane eller om det skulle vara Conte eller någon annan som gör det där på obestämd tid, det är liksom... Ja, jag vet inte vad, om de tycker att det är en för dålig utväg eller någonting. Det ligger ju inte heller i deras DNA att sparka under säsong. En sån stolthet lär de säkert hålla hårt i också. Men resultat, jag menar, den här förlusten som eventuellt kom mot Liverpool nu, den har ju redan kommit många gånger tycker jag. Alltså det är en förlust för mycket och framförallt på sättet man förlorar poäng. Men David, hur upplever du det här att Manchester United nu har nått en punkt där man ja, men i princip ska förlora mot Liverpool och Manchester City? Nej, men det är väl inte, det är väl ingen nyhet. Det är ju några år sedan Sir Alex slutade nu. Så att, jag tycker att det gick väldigt fort fallet från mästare till att de blev ett lag som inte längre är det laget som de en gång var. Men låt oss inte haka upp oss så länge vi United känner jag. Det är så mycket snack om det. Jag skulle vilja lyfta ändå. Tänk så mycket kritik Klopp har fått för att han inte kan styra upp ett försvarsspel och så vidare. Allt snack som var runt omkring honom. När man ändå såg matchen mot PSG att han har till förfogande spelare som är kvalitetsmässigt egentligen sämre än den yppersta eliten som de kan ställa på banan. Och ändå får de här typerna av resultat, de här typerna av prestationer så ja, jag har alltid gillat Klopp och alltid tyckt att det har varit en bra tränare, men på något sätt för varje Napoli-match de gör under honom så växer hans tränargärning i mina ögon. Jag är djupt imponerad av hans sätt att hantera det, att skaka igång en Henderson och Milner på... Ja, men alltså Henderson har han inte skakat igång. Henderson är ju... Alltså han är så usel så att det är helt otroligt. Det är ett mysterium varför han får spela. Ja, jag har tänkt exakt så som du. Och så tänker jag att det måste finnas någonting i det som Henderson gör för laget. Alltså någonting som är där ute på planen som gör att han får spela vecka ut och vecka in i de här viktiga matcherna. Vi såg ju hans tillkortakommande mot PSG borta, men ändå så står han ju då när det är vinna eller försvinna någonstans mot Napoli. Och en sån typ av match så tycker inte att han gör bort sig på samma sätt. Som han blir inte lika exponerad som mot PSG. Nej, kanske. Jag tycker det är värt att påminna också om att den här liksom fina försvarsraden med väldigt få insläppta mål och sådär. Har man lassat upp 1,7 miljarder för en målvakt och en mittback, då kanske man också ska kunna kräva så här många rena lakan. Något annat hade ju varit ett kapitalt misslyckande för dem, såklart. De pratade med spelare om det efter matchen mot Napoli också. Att Beck, Alissons räddning nu som har blivit en diskussion i sig, var en bra räddning eller fick han bara på sig? Och då finns det de som menar att nej, men han stod ju faktiskt rätt, det finns de som inte hade gjort det. Och så vidare. Men det är klart, båda de, jag menar, som du säger, det är en överdrivet tydlig investering vad de ville åt för någonting. Och det kan man tycka att till och med kritisera Klopp för att det kom lite sent. Han gav sig in i förra säsongen utan Van Dijk och utan en ny målvakt och med Moreno som vänsterback innan Robertson hade hunnit blomstra och så vidare. Så att där, ja, du kanske borde fatta tidigare att du inte skulle lösa det här på egen hand utan att du behövde investera till det. Fått helt rätt i att det var helt, alltså, såklart att det var de spelarna de behövde. Håller du med om att det är skillnad på mycket pengar och dyrt, eller är 800-900 miljoner alltid dyrt? Nej. Alltså, nej. Eller det beror på. Du hade kunnat få en lika bra mittback som Van Dijk. Jag tror inte Koulibaly hade kostat lika mycket. Och det är möjligt att han hade gjort samma avtryck som Van Dijk har gjort nu. Men samtidigt så får du ju en annan trovärdighet i Van Dijk eftersom han har spelat i England tidigare. Så att de vet att han funkar med Premier League-motstånd. Det kan ju komma spelare från andra ligor och ha svårt att anpassa sig och så vidare. Så, nej, men sett till hur marknaden ser ut så tycker jag att liksom, det är inte... Det här är det liksom, nej, jag tycker inte att det är speciellt dyrt. Nej. Det är mycket pengar. Fast det är fotbollsinflation, det är liksom en inflation också där folk säger liksom, kolla hur mycket det kostar och sådana saker. Ja, fast det är mer pengar i systemet. Det är ju de här jävla pengarna inte... som drar igång. Och då sticker ju priserna iväg. Om Celtic då vet att Liverpool sitter med en jävla pengapåse, det är ju klart att de gör sitt yttersta för att dra upp det alltså priset på sina spelare. Och det är ju den här fällan som Arsenal gick i under rätt många år när de samlade pengar på hög och sa liksom en dag, då ska vi börja spendera när arenan är klar. Ja, men det hade ju käkats upp utav den här fotbollsinflationen och då saker och ting kostar mer för att det finns mer pengar i det systemet. Så att, jag skulle säga att de
det är sjuka siffror och det är summor som man bara häpnar. Du säger 1,7 miljarder för två spelare så blir man nästan mörkrädd. Men om man säger relativt sett så är det väl inte så galet. Jag kommer inte ihåg vem det var, om det var Pogba eller någon annan som United värvar. Och man sa att kolla, det här är helt sjukt mycket pengar. Om man ser till deras omsättning och vad de drar in varje år och snurrar runt så hade det varit jämförbart med Everton när de har kört, om de hade köpt motsvarande spel för 25 miljoner pund. Så att det är ju liksom, man måste se vilket klubb det är också. Ja, absolut. Sen så tycker jag att det som stack ut kring de här två spelarna, det var ju att alltså Alisson, han hade gjort en riktigt bra säsong i ett lag som Roma. Relativt oprövad på de största scenerna. Van Dijk, han kommer från ett Holland som upplever sin sämsta då-period någonsin i modern tid. Och ett Southampton som var klappkassa. Det var ju det som verkligen stack ut. Alltså, vilka är det? Det är inte så att de köper Barsas mittback och Real Madrids målvakt. Utan Nej. Det var liksom något annat. Men det har ju varit den stora framgångsfaktorn i Liverpools lagbygge egentligen. Att, ja, de har ju träffat rätt med otroligt mycket investeringar. Alltså fronttrion med Firmino och Salah Mané till exempel. Jag menar, det är ju inte heller spelare som kom från det översta hyllplanet och hade ju också gjort det. Mané hade väl en halv bra säsong ungefär i Southampton. Firmino hade varit bra, men det var ju inte så att någon, det var inte huggsexa bland Europas bästa klubbar om Firmino när han kom heller. Och man kan väl på ett sätt säga att, men där var det heller inte 70-80 miljoner pund. Nej, men det var det för Keita till exempel också. Det kostade ungefär lika mycket. Han kostade 75 miljoner euro eller sånt där, tror jag. Mm. Och samma sak där. Det var inte heller bland de yppersta. Men de har ju träffat spelare som har varit helt perfekta för det de försöker göra hela tiden i Liverpool. Robertson är ett annat exempel, bara att de hittar dem lite billigare. Liksom. Så att, det får man ju ge dem att själva scouting-apparaten eller idén om hur Liverpool ska spela och vad de vill lägga pengar på. För de har ju Alisson och Van Dijk och Keita ett värde som är, jag menar, de kan betala mycket som helst för dem för att de passar rätt in i spelsystemet. Så att för Liverpool var det inte dyrt. För hade de där spelarna ramlat in i Mourinhos Manchester United, då hade det varit svindyrt. Mm, ja, det är skillnad på prislapp och prislapp. Vi konstaterar i alla fall att Liverpool trots några skador ställer ett förmodligen väldigt, väldigt vasst lag på banan här när Manchester United kommer på besök. De ska givetvis vara storfavoriter. Men jag tycker att det är värt att påminna här om det vi snackade om inför Merseyside-derbyt. Att om det nu skulle vara så att Liverpool tickar upp mot 75-80%, tycker jag absolut det är värt att bara sträcka med krysset. Kanske rent av en helgardering för värdet. Men kan man få Liverpool till 60% här, då är det en bra spik. Absolut. Det var väl, jag valde inte offra krysset för att det behövdes på andra ställen. Det kan jag tänka mig att du kände den här söndagen. Vi rör oss vidare, men stannar i England och Premier League. Ursäkta. Tar oss till mötet mellan Southampton och Arsenal. Det händer grejer i Southampton. Ralf Hasenhüttl, ny på posten, kommer från sitt senaste stora uppdrag, Leipzig, där han firade stora framgångar. Vad tror du om den här matchen? Southampton har ju försökt många olika spår här. Mm. Sen Pochettino lämnade känns det som att man har testat det här. Nej, funkar inte riktigt. Vi testar det här, funkar inte riktigt. Å andra sidan så har det har ju funkat i perioder. Alltså, man får komma ihåg att Ronald Koeman gjorde bra resultat efter Pochettino också. Innan Pochettino så satte de ju Nigel Adkins som gjorde, jag tror att han flyttades upp en gång mer, men han gjorde bra ifrån sig direkt nästan. Efter Koeman så gör ju Puel inte en dålig insats heller. De är också ett omtag då. De har blivit av med den här bulken av spelare som var väldigt bärande under både Pochettino och Koeman. Lallana går till liv. Alltså, många nyckelspelare som försvinner. De får ömsa skinn ganska mycket där just den perioden, tycker jag. Det är efter Puel som det blir någonting konstigt som händer. Där Pellegrino heter han som kom in. Det är så många Pellegrin överallt heter det. Nej, men och sen det här senaste haveriet med Mark Hughes då, där de ju frångår modellen egentligen att prova tränare som har nått framgång men inte vunnit titlar ut i Europa. Och det är väl samma sak med Hasenhüttl här, kan jag tycka, att de tittar på spelare på tränare som har stått för relativ framgång, och så tittar de också på hur den framgången har kommit till, och det har ju varit deras framgångsfaktor. Men Mark Hughes, vad har han för relativ framgång? Nej, ingen. Nej. Så det var ju det som var det konstiga. Och det finns väl de som menar då att det var ju ägarfamiljen Liebherr här, så att det var en person som avled i den och då där kompetensen satt. Andra menar att det var Les Reed som helt enkelt fick panik för att de höll på att åka ur Premier League. Alltså deras sportchef som nyligen fick lämna också. Men Les Reed, å andra sidan, han har satt så många andra tränare att om du tittar på den tankevärlden där du plockar Pochettino och alla de här, hur i helvete passar Mark Hughes in där? Så att det är någonting som har hänt. Alltså, om han var full när han gjorde det, typ någonting. Jag vet inte. Tror du Mark Hughes får ett Premier League-jobb inom närmsta två år? Nu borde det vara över.
nu borde det vara, nu borde han inte få det den här gången. Men samtidigt så sa man ju samma sak och flera andra var i samma pack. Och jag tror att de har, han har dock inte heller den här att han boxerar lag till säkerhet, historiken. Det har ju Pulis, det har ju Allardyce, han löser det liksom. Hughes har ju mer varit att ja, men det finns något där. Du vet, han kom sjua med Blackburn en gång, eller sexa. Eller han var en jäkla fin spelare, ja. Är det många som nämner? Ja, men och hans hår ligger rätt, liksom, ja. Ungefär. Där, någonstans hamnar väl. Men, nej, men i Hassan Ytters fall, så ja, det här är nog rätt av dem. Jag tror att det här kommer funka. Jag tror att det är, om inte annat så, jag menar, han kom också från Leipzig där han hade Rangnick ovanför sig. Och vi vet att det är ju en fotbollsideolog som är närmast liksom fundamentalistisk. Hade det funnits en terrorsekt hade han förmodligen lett den i Europa för att spela sin fotboll. Men han så att hur mycket av som var Hasenhüttels idéer om hur Leipzig skulle spela, hur mycket som han påtvingades av Rangnick, får vi se här lite grann, tycker jag. Men även i jobbet innan, som var en Ingolstadt innan, fotbollen var ungefär likadan, så att jag tror att vi kommer få se ett mycket energiskt Southampton. Ja, och det man i alla fall kan konstatera, David, det är ju att Hasenhüttel hade ju långt ifrån den mest namnkunniga truppen i Tyskland med Leipzig. Ändå når han en andra plats i Bundesliga som nykomling. Vad är det för krav som är rimligt att ställa på honom nu när han kommer till ett Southampton som huserar en spelartrupp som är, ja, vadå i dina ögon? Ja, relativt. Alltså, de ska inte åka ur. Alltså, så svaga de inte. Men å andra sidan så är det rätt många av de här klubbarna som man tänker har varit svaga tidigare som har förstärkt. Och det finns ju kvalitetsspelare på rätt många håll och kanter. Så att, jag ser nog dem precis ovanför nedre nedflyttningsstrecket. Jag tycker det finns andra klubbar som har större kvalitet i sina trupper än vad Southampton har. Sen som med Leipzig så, ja, det var sjukt imponerande. Man ser rätt många av de spelarna som ändå lyfte Leipzig där. Och då är ju sådana som idag båda är intressanta för andra klubbar. Vi nämnde ju Keita precis här tidigare. Eller hur, visst kom han där? Jo, det gjorde han ju. Och vet han, Timo Werner. Werner, va? Timo Werner. Forsberg. Det är rätt många, vad sa du där? Forsberg. Ja, Forsberg. Tror du det var Körsberg? Sköpa ur med ett. Körsberg. Ja, det var det som var så konstigt. Mm. Nej, men alltså det är väl klart att där fanns det en värvningsstrategi och ett sätt att jobba. Och som Rangnick sa, liksom, jag vill ha unga, hungriga spelare som löper och gör jobbet hela tiden. Och då är frågan om han har den typen av material nu att kunna få samma jobb och samma inställning på planen som han fick på i Leipzig. Jag tycker väl lite grann så är det en chansning ändå, det Southampton gör. Och jag gillar den chansning de gör. Och det finns en ungdomsakademi som back in the day i alla fall var känd i Southampton, att de är bra på att fostra spelare där nere i det hörnet utav England. Så att jag hoppas att de kan våga öppna upp och verkligen få ut den fulla potentialen som finns där nere och den fotbollskompetensen som finns i Southampton. Ja, men jag ser också ett lag och en trupp. Liksom, det är Bertrand och det är Charlie Austin och Shane Long och det är Ward Prowse. Alltså så här. Det är inget dåligt lag här om man jämför med då ett Huddersfield eller Brighton eller alltså de lagen som man ska kunna ha bakom sig, Cardiff och så vidare. Så att... Nej, de ska inte åka ur, jag håller med dig. Dessutom flera unga spelare, så de har ju lagt mycket av de pengarna de har fått in på spelare med tillväxtpotential. Jag menar, även plockat då, som vi pratade om den här hyllan strax under, Lemina som kom från Juventus till exempel, har ju jättehög högsta nivå och behöver hitta stabilitet. Yannick Vestergaard tror jag kan ge mycket bättre än man har gjort hittills. Då har Cedric Suarez på högerbacken. Nathan Redmond är en spelare som till och med Pep liksom är ute och berömmer emellanåt. Men problem för... Gabbiadin är ju liksom... Ja, men det finns verkligen, det finns bredd. Ja, men det finns bredd i Southampton och höjdare än annan som man känner att det finns mycket mer att ta av. De misslyckades ju tyvärr med Sofiane Boufal som de har lånat ut nu igen. Men det är också en spelare som man tänker sig att hade han hamnat i ett Southampton som hade bättre så hade vi sett ett annat lag. De har viktat det lite fel för att de har ju vägrat investera. Vi pratade om Gabbiadini där. Han kom och han verkade han vara lösningen på deras problem med målskytte som har varit ganska ordentligt sen Osvaldo var där och löste det saker och ting under en mycket kort period. Och där blir det ju fortfarande, det är ju ett pågående problem att Danny Ings och Charlie Austin inte gör mål liksom. De får inte till det längst fram, så att där har väl han väl, men där tycker man ju att Leipzig då kanske, även om Werner gjorde mycket mål, så var det lite mer ett kollektivt målskytte längst fram, så att löser han det, så som du säger, det är en trupp som ska ligga, alltså den är inte jättemycket sämre än Leicesters, den är lite sämre än Leicesters, men de två lagen har ju verkligen, de trupperna är ju typ exempel på vad som händer med Premier League, att
när de två klubbarna säljer spelare för mycket pengar uppåt och utåt, eller Leicester som de fick Champions League-pengar också, så kan de ju värva ihop riktigt bra spelartrupper från kontinenten för att deras relativa ekonomiska styrka är så stor. Så att jag tycker de sitter båda två på liksom talangreserver som borde... Jag menar, Everton ska inte vara så långt för dem. Nej, jag håller med. Ja, fast med tanke... Ja, det var det jag satt ner på. Men Everton har ju en trupp som är... Som vi pratade om här för två helger sedan. Eller två torsdagar sedan. De har ju en riktigt bra trupp nu. Och jag tycker de har... Men Gomez som de får in. Jag är riktigt klassspelare som drar runt där. De försökte i backlinjen. Och bra slips. De har offensiva krafter och sådana saker. Så att Everton tycker jag har liksom tagit det där steget. Och på något sätt använt sina pengar på ett väldigt smart sätt. Och har vi en större kontinuitet än vad det har varit i Southampton, har inte haft ett moras-tränare på tränarbänken på samma sätt som ljuset nu har varit. Mm. Vi kan väl ägna lite tid också åt bortalaget i den här matchen. Arsenal, ni ser ju att alla fem har med tvåan, men vissa av oss väljer att gardera med krysset. Noah bränner av sin helgardering här. Jag vet, asgarv här från David. Det är lite härligt, men innan vi bara motiverar den. Arsenal... obesegrade i, det kan väl bli 20 matcher nu. Precis, det är därför ettan är med. För att nu räcker det snart. Nej, men de har alltså det är ju svårt med dem att säga när Emery inte ska vända en matchbild. För att det har ju varit ganska många matchbilder som han har behövt vända nu. Och från att ha liksom förbryllats lite av att de fick med sig så mycket resultat i början, så har det ju börjat se bättre och bättre ut. Så att det är inte en helt enkel analys av Arsenal fortfarande, tycker jag. Det de gör förra helgen, när det är ett sent segermål då, där Huddersfield gör ju en riktigt bra bortamatch mot dem på många sätt. Och Huddersfield, liksom, av alla lag i Premier League, så har Arsenal haft lättare mot bättre motstånd än så. Men, Det var ju så efter den där derbysegern mot Tottenham. Det var klang och jubel och nu tänkte man, nu kommer Huds på besök. Ja, det kan bli 8-0. De ska man bara beta av på något sätt där. Men så funkar det ju inte riktigt, framförallt inte för liksom ett lag som vi har, som fortfarande har perioder i matcher där de tappar konceptet lite grann. Men här, det som gör mig liksom, konfunderad inför den här matchen, det är att Southampton ska ju få en reaktion här. De kommer få en reaktion för att de har bytt tränare. Och de får in en tränare som dels predikar en hög energi i fotboll på något sätt. Men dessutom, vad jag har förstått från de som har pratat med folk som har bra insyn i Leipzig och hur det där då, att en motivationskraft i honom som är väldigt mycket sådär att... Det låter som en tysk liksom... eller tysk är han kanske inte, men det finns ju tränare vars stora styrka ligger i att motivera spelare liksom, i första hand. Och då kanske de har en viss brintid. Men den effekten är oftast väldigt snabb och stark när de kommer in i en ny klubb. Det får fart på folk. Så jag tror att Arsenal kommer springa in i ett Southampton som de inte är riktigt beredda på. De är svårscoutade Southampton. Och som du säger, dessutom då utrustade många bra spelare. Att det är en typisk sommarmatch där Arsenal faktiskt kan gå på Nina nu efter en otrolig resultatrad. Jag ska säga det innan man får Arsenal-mobben på sig. Jag tror att det var 20:e utan förlust mot Huddersfield. Så spelar man Europa League-fotboll ikväll torsdag. Så att det här kan eventuellt då bli 22:a utan förlust. Men David, du spikar Arsenal. Du är tämligen övertygad om att det här är 3-1. Precis som jag har varit inne på tidigare. Det är ett mer robust Arsenal nu. Och jag tycker att med Torreira och Xhaka så finns det ett spännande mittfält. Och framförallt Torreira som... på något sätt Torreira. Torir är han inte. Körsberg. Det vänds på spel och det finns någonting som ganska snabbt tycker jag har hamnat på plats och det ser väldigt bra ut. De är mer stabila defensivt, de gör inte de där idiotmisstagen och de grintar fram segrar även de dagar det inte går deras väg. Så att på något sätt så har de lyft sig och jag tror väl att Emery har med varsam hand kommit in och förändrat laget och successivt byggt ut spelare under resans gång och nu börjar hitta en elva och ett sätt att spela som en tydlig Emery-prägel på det hela. Och det är ju klart att den här ettan då som Loa kör, det är klart att den är med om man vill gå efter pengarna. Men det här är en tävling mellan oss där vi ska försöka hitta sätt att inte kanske chansa så mycket utan att gå på det stabila. Och då känns det som att den här matchen är tvåan
relativt säker och den bör alltid vara med för att det finns grejer längre ner som jag tycker vi stöka till det mer än Southampton mot Arsenal. Så att den här tvåan bankar vi in. Mm, jag landar någonstans mitt emellan där. Jag köper båda era resonemang, men jag påminner också om att Arsenal faktiskt har en hel del skador och avstängningar där bak. Holding drog ju korsbandet mot United och han exakt, har ju varit ganska bra. Exakt, och Mustafi avstängd. Monreal, Kolasinac verkar också vara lite tveksamma till spelare. Så att, jag kan absolut se, som du är inne på, ett nytänt Southampton med energi göra en eller två kassar här. Men det tror jag Arsenal kan mycket väl göra också med den offensiven man besitter. Så att kryss två får räcka för mig. Vi avslutar snackmatcherna i Italien, Serie A och på Sardinien där Cagliari välkomnar Napoli till ön. Napoli gör ju sitt för att försöka skänka någon slags spänning till den här Serie A-säsongen vad gäller mästartiteln. Går väl helt okej. Okay. Om man vill vara liksom snäll. Mm. Men det här känns ju avgjort. Och det känns ju snarare som en kamp om andra platsen. Ja, om man vill låtsas att det är ett titelrace så går det helt okej. Okay. Men då låtsas man att Juventus har en annan resultatrad. Exakt. Poängskörden i sig för Napoli är ju bra. Ja, absolut. Och de borde ju vunnit ligan förra året med den poängskörden de hade då också. Problemet är att de har liksom ett väsensskilt lag framför sig. Så att det är... Men man tycker där också att okay, den poängskörden som de tog förra året, det finns ju år där Juventus i nuvarande skick under Allegri kanske inte tar 90 poäng. Vilket de väl gjorde under Sarri förra året. Eller vad tog de? Ja, något sånt. 89 tror jag. Ja. Men byter man ut tränaren som kammar in den poängskörden, även om man får in Ancelotti som jag såklart håller högt, det tror de flesta gör, så tycker jag att man också byter ut chansen att rubba Juventus. För att Ancelotti är bra, men det krävs en så extraordinär prestation för Napoli. I synnerhet när det också Juventus gör då är att de tar in Ronaldo. Så att det blir lite uppgivet på något sätt. Vi pratade om det innan säsongen, att liksom, det känns ju tråkigt att det känns så avgjort på förhand här. Men jag håller med dig om att Napoli på många sätt imponerar och att, det liksom, att de där spelarna fortsätter bära på den här nivån är liksom under en ny tränare där man just verkligen tyckte att Sarri system kändes som att han fick ut så mycket mer av dem. Men att Ancelotti har bibehållit vissa delar i det, ändrat på andra. Och att de gör forceringen de gör mot Liverpool i veckan är ju stark. Alltså. Det är ju, hade Milika fötterna på bättre plats så hade, och Alisson, så hade han sett att Alisson stod där och lagt den någon annanstans så hade de varit vidare. Så att det, och som du säger, det är andra små marginaler i den matchen borta mot de som leder Premier League. Så att det är ju verkligen ett lag med enormt mycket större resurser. Så att det, jag är också imponerad av hur bra Napoli ändå håller uppe det här. Även om det blir ändå en försämring från förra året. Jag resonerar lite så, David, till den här matchen. Att jag tror att det här sura uttåget när man hade det fina läget man hade i gruppen ur Champions League då. Då är Cagliari borta en ganska jobbig liga-lunk-match att återgå till. Men du och Noah landar i tvåan här. Ja, två kloka fotbollsgärningar som landar i den här tvåan, måste jag säga. Han har bytt en kompis här. Du och Martin? Ja, jag och Noah. Okej. Okay. Men jag tror att just uttåget ur Champions League bäddar för tvåan. Jag tror inte att Ancelotti eller laget har råd att inte vinna den här matchen. Det kommer bli för mycket tjafs på den här piazzan som Borrell brukar prata om nere i Neapel om de inte vinner den här matchen. Och jag tror att det är ett väldigt revanschsuget Napoli som vi kommer få se på söndag som kommer göra sitt jobb och vinna den här matchen. Och vi pratar om att klassskillnad tidigare lite grann i min värld mellan Arsenal och Southampton så är väl en större här runt Napoli mot Cagliari, även fast Cagliari har gått helt okej den här säsongen. Ja, absolut. Dessutom så kommer man ju från en episk upphämtning mot Roma med två man mindre. Hämtar man två... Berätta mer. 0-2 till 2-2. Nej, men jag tänker så här... Det är ett Napoli som kommer på besök. Det lär vara väldigt mycket publik relativt sett. Man har lite boost trots så här skador och avstängningar som man har i Cagliari. Så tror jag att det blir en sån här... summan av delarna... Alltså, vad säger man? Summan av delarna blir större än... Det finns något snyggt så här, ja. Ordföljd i ett talespråk. Men 1+1 = 3-grejen. Exakt. Om vi säger så. Summan är större än delarna. Stinker inte karamell och diktstipendiet här. Nej, det är, vi är inte på KTH i alla fall. Och så kommer då ett Napoli från andra hållet. Man är ett bättre lag klassmässigt. Men man har ett tungt uttåg i benen. Man kanske börjar känna, som vi är inne på här, att
vem försöker vi lura? Ja. Det är ju kört. Ja, det är resonemang jag helt köper i det här. Och därför älskar jag ju att se, det här ska ni veta, ni som tittar, att när vi i det här programmet ser hur de andra tippar, det är första gången man då ser hur de andra tippar. Man vet inte det innan. Jag blir väldigt glad då att alla ni tre, jag tävlar ju liksom inte mot Borrell. Alla ni tre har bara singel tvåan, så att jag skulle ju verkligen gärna se ett kryss här. Ja, det förstår jag att du skulle göra. Men det går ju att motivera. Dels med Kaljaris då gryende form på något sätt. Och de kan ha fått mycket självförtroende av det som hände sist. Ja, men, och det här är ju en sån här typisk allt och vinna match. Mm. Ja, det är det. Men samtidigt så... Vi har ju sett Napoli under en ganska lång period nu lösa den här typen av uppgifter. Så att det karaktärsdraget, jag menar, det blir ju... Det är klart att man kan tycka att de åkte ut Champions League nu. Känns det för spelarna som slutet på någonting? Känns det som att, okej, Juventus är borta. Vi kommer inte vinna ligan i år. Vi gick inte vidare i Champions League. Vad håller vi på med? Kanske att, typ, att det finns nyckelspelare som Koulibaly eller andra som tänker att börjar liksom sekunderna efter matchen på Anfield att bara, nu måste jag härifrån. Mm. Då kan ju de, men det kommer ju utkristalliseras över de kommande veckorna. Kanske med start här då. Men det blir ju en gissningslek också. Eller så får vi se det Napoli som vi har lärt känna under ganska lång tid nu som är starka i såna här situationer och löser det. Mm. Vi får väl se. Jag nuggar i alla fall krysset här nu efter att ha sett singel tvåor från Noah, Martin och David. Med det så kan vi väl titta på hela raden. Det är spridda skurar. Längst ner hittar vi turkisk fotboll för andra gången på kort tid. Trevligt. Väldigt trevligt. Ett Besiktas som vi inte vet... Ska skaka av sig MFF här först. Exakt. De spelar ju en vinna- eller försvinna-match ikväll mot Malmö FF hemma i Istanbul. Och så kommer Trabzonspor på besök på söndag. Men raden är stort, David. Vad säger du? Vad har du för känsla? Jag tyckte den var rätt knepig när man satte sig och skulle plita ner den här scenen. Frankfurt-Leverkusen, det var ju... När jag bara gick igenom kupongen så bara där, pank, helgardering klar. Jag kände exakt samma sak när jag kom till match 8, Espanyol Betis. Men sen tre matcher senare så var det bara inse att nej, det är bara att flytta helgarderingen ner till Frankfurt-Leverkusen. Exakt den matchen jag började med. Så är det någon som står så här, hold my beer lite längre ner. men det är värt att påminna alla ni som tittar på det här att det är ganska många lag som spelar Europa League-fotboll där långt ner på kupongen. Marseille, Bordeaux, Frankfurt, Leverkusen, Leipzig ska spela Europa League-fotboll. Så att, där får man verkligen vara vaken. Chelsea, Arsenal har också... förmodligen ganska reservbetonade lag på banan ikväll då. Men ja, det är värt att ha med sig. Du garderar upp Chelsea. Ja, Brighton är bra. Men Chelsea såg ju ganska bra ut mot City också. Eller du tittar snart på helheten, Tottenham, Wolves-insatserna och sådär. Ja, litar inte riktigt på Chelsea just nu, måste jag säga. Jag tycker även att de har lite tur i första halvlek mot City, att de kan ju åka dit på det. Sen är de starka och det är möjligt att det betyder att de vänder sin form där. Och som du säger, de kommer vila spelare här i Europa League mot Vidi, en annan Malmö-motståndare en gång i tiden. Och spela med de här Ampadu och Hudson-Odoi och de här, tror jag. Men... Det är en tvådelad analys där egentligen. Dels att Chelsea trampade igenom framförallt mot, alltså att de förlorar mot Wolves är för dåligt egentligen, även om man tycker att Wolves är en bra nykomling med Tottenham. Och sen att Brighton är i bra form. De är en man mindre mot Crystal Palace och vinner här om helgen mitt veckoomgången förra veckan. Och är ju ett sjukt svårforcerat lag alltså. Dessutom inte i panik, de har liksom inget problem just nu i ligatabellen. Nej, dock saknar de väl fortfarande Duffy. Han åkte ut senast. Mm, han är avstängd. Ja. Men de har Glenn Murray, så det är lugnt. De har Glenn Murray. Jag är lite nyfiken, David, på din singeletta på Marseille. Det är ju ditt buggy-team. Jag tyckte det var så kul då. Det var inte kul att massa fransk ligafotboll fick skjutas upp på grund av oroligheterna i landet. Men matchen då mellan Saint-Étienne och Marseille lottades ju. Ett, väldigt roligt då att Noah hade kryss två. Det lottades etta. Det var en helt jämn lottskål. Men att du då liksom till slut fick lösa ditt buggyteam Marseille med en lott. Nu har du sån vind i seglen på Marseille att du känner att här kan vi spika på. Om man drar upp den här kupongen. Marseille så känner jag väl att Bordeaux är väl nästan i sämre slag än Marseille. Men de kan inte... Alltså, när man går igenom laget
spelarna som finns där, alltså, de kan inte fortsätta på det här, även fast det är en klubb som krisar. Så det måste bli en seger, även fast jag kan räkna med ett kryss och lite och sådär. Men vi hade en etta där. Men om man går igenom kupongen lite snabbt bara, så tänkte jag för lite konsumentupplysning. Fiorentina Empoli är en skitsvår match. Om man har råd så är det bara att sträcka på där. Ja, fast jag förstår faktiskt inte Martins helgardering där. Empoli, så dålig är ju inte Fiorentina. Och sen så Empoli börjar... Ja, de har bättre form. Sampdoria Parma tycker jag är en ganska knepig match också. Där ska etta givetvis med, men den åkte bara dit. Roma Genoa, Roma är en stökig form, eller ojämna, det är något helvete. Espanyol Betis. Kör du alla matcher nu då? Ja, han kör alla. Ja, bara rakt av. Men här kommer mitt rysadrag. Ha med ettan på Levante. Mhm. Varför har du inte det? Jag har inte råd. Men jag gillar annars ditt resonemang där, Sampdoria Parma. Här ska givetvis ettan vara med. Singelkryss. Och Leipzig Mainz, jag har ju kollat alla Mainz matcher. De är mycket bättre än vad de får cred för, och den där kan nog bli två också. Alltså jag tycker det är en skitsvår rad. Det är det som är grejen. Jag tycker att det här är en av de svåraste raderna på länge. Ja, nej, knixig. Alla rader är svåra. För mig. Allt är ju relativt. Ja. Det finns ju lättare och svårare, men nej, jag tycker alltså kan de det finns ju en hel del favoriter här som man har valt att lita på. Någon kommer ju svika. Det förstår jag också. Men jag vill ju tro att liksom, i vår tävling, med vårt system, med våra resurser, då behöver jag spika Chelsea, Liverpool, Sampdoria, Roma, Marseille. Alltså, jag hade gärna garderat upp, men Det är också efter en Europavecka, så är det just att favoriterna, man vet inte vilket skick de kommer dit i riktigt. Det är ungefär bara Barca som känns bra som spik. Ja, jag håller med. Roma, jag offrar ju verkligen ett kostsamt kryss på Roma också. Det gör ju David också, säger jag. Men det är just för att det har varit så hiskeligt svagt på slutet här. Mm. Du kan ju dock verkligen jobba ett kryss här. Vart var det någonstans? Det var i Marseille. I Marseille-matchen så har inte vare sig jag, Martin eller David med krysset. Så att, jag får sitta och hålla en tumme på söndagskvällen. Att Tuvan bara gör tre mål den här gången, så det blir 3-3. Mm. Nej, men den kändes lurig tycker jag. Och Marseille, man vet inte vad man har Marseille heller just nu. Det är lite synd. Ja, verkligen. David, några sista slutgiltiga visdomsord? Ja, men det är väl, om man tar Brighton där, Chelsea torskar inte mot Brighton. Han har historiskt väldigt lätt mot Brighton, så den här matchen kommer kliva in. Och om man nu ska hålla fast vid den här jag är ensam med krysset som du har hållit på och gnuggat nu i 20 minuter. Du glömmer bort att göra den enda som sitter på krysset på Liverpool United. Mm, då får du sitta och gnugga krysset där då. Åh fan. Famous last words. Lycka till med din rad, David, och trevlig helg. Ja, jag hoppas också för programmets skull och så att du kan sluta hålla på och hacka, att Noah piskar upp dig den här veckan. Då kommer du få höra nästa vecka. Jag vet ju att du och jag egentligen telepatiskt hoppas på en ny trea från Bachner, så att det här kan bli liksom ett fenomen som börjar dra tittare. Jag måste se vad fan Noah håller på med i det där Europatipsprogrammet. Fast det hade varit lite roligt om det var Martin som hade haft den här resultatraden. Så han hade inte... Det hade blivit så tryckt stämning i studion. Ja. Kapsylen hade kunnat flyga när som helst. Hade man kunnat driva med Martin... Nej, inte speciellt mycket. Inte alls i samma utsträckning som man kan driva med Noah. Men du, trevlig helg och på återseende. Du sticker till Brasilien snart, va? Det vet jag ingenting om, men vi hörs alldeles strax. Ja, och du? Alltså, ja. Körsbär, hej. Hej. Noah, du får fan en hand här. Lycka till med din rad. Det kan ju inte bli sämre än tre. Det känner du väl själv? En trea är ju, det är ju svårslaget åt fel håll. Om någon där ute har fått sämre än tre, så hör av dig, för jag behöver... Ja, på 1596. Precis. Det är viktigt. Hörrni, lycka till med era rader. Glöm heller inte att det är spelstopp 14.29. En halvtimme vanligare. Eller, en halvtimme tidigare än vanligt. En viktig detalj till söndag, så ni inte sitter där 23 och har missat Europatipståget. Kallade han Torreira för Tohirisen också? Ja, jag tror det. Morsning, korsning.